Hej! Nu är jag nere vid isen. Den låter inte så jättemycket än. Jag vet inte om det är för att jag håller på att bli lite varmare, men vi får se. Men jag kan visa ett annat coolt ljud. Kan ni få höra på det här? Ja. Är ni beredda? Okej, då kör vi! Det var nice. Kasta sten på isen. Det är det som gör ljudet. Ska vända med sten. Det är halt.